förflyttar vi oss till Dalarna och Leksand, så är det just Luleå som är på besök hos ett Leksand med 7 raka förluster och en huvudtränare i Challe Berglund. Ja, var det möjligen lite frustration som ändå sipprade ut i intervjun efter matchen senast? Vi droppar den. Sen är jag fan förbannad för att vi inte fick mål också när Weidemo var fri. Ja, vi var inne på det. Nu slutar de spela på signalen där, men vi var inne på det också. Det är nog signal, svårt att tro att... offside. Att det kommer, även om du ser bilderna. Jo, jag ser den jättebra. Jag ska gå in och ta ett nacksving på linjedomarna här, allihopa. Och sen blir det en uppercut och så vidare. Tack så mycket, det går över. Tack, Challe. Tack själva, grabbar. Ja, jag vet inte vad man ska säga. De har 7 raka förluster. Challe Berglund har blivit lite av en citatmaskin. Och jag tänkte för en stund där. Åh nej, han är på väg in i Petter Nilsson-fällan här. Som uttryckte sig på ett sätt som gjorde att han fick lämna. Men han lyckades hålla sig på en lagom sådär ironisk och ändå med glimten i ögat som Challe alltid är, vill jag ändå påstå. Ja, men jag tror också det är en taktik. När du går tungt som lag, du vill förmedla att nej, men vi är lugna, vi är trygga, vi är stabila. Öser man på och är verkligen hård i tankar och sätt så, där, så kan det ju bli lätt kristankar in mot laget, så jag tror att det är en taktik att skydda gänget och kännas ganska avslappnad och men sådär. Funkar det som spelare? Men man sitter ju ändå där och vet om att man har torskat 7 raka oavsett om tränaren kör en sån taktik eller inte. Det, absolut, och det gäller att vara skarp där nu. 7 raka torsk, det är inte okej någonstans, så det är klart att Leksand behöver verkligen steppa upp och hitta tillbaka nu när de i stort sett har fullt manskap igen och får inte resultatet att leverera som de vill. För att vara förbannad så tyckte jag inte att han strålade ut som förbannad. Precis, lite så. Men han har ju den auran, liksom, lite så här tjena, tjena och sådär. Men klart allvarligt läge för Leksand. 7 raka, det skojar man inte bort. Så de behöver, spelmässigt ser bättre ut, men måste ut tillbaka. Man kanske kan vara förbannad med ett leende på läpparna också.